Välkomna till Sturbetong. I det här avsnittet har vi en liten trendspaning på den gröna omställningen. Vi har som gäst som kommer föreläsa Sofia Abser, och hon har ett sånt speciellt titel som jag måste läsa innantill. Hon är Senior Green Transformation Strategist på Sweco. Varsågod, Sofia Abser. Hej och vad kul att jag får vara här. Sofia Abser heter jag och jobbar som sagt på Sweco på en enhet som heter Sustainability Transformation. Det här är en helt ny startad enhet på Sweco faktiskt. Och varför Sweco har valt att satsa på det vi kallar för Sustainability Transformation, det kommer jag återkomma till i slutet av min presentation efter att jag har gjort en liten omvärldsspaning här och zoomat in på varför är det här viktigt och vad ser Sweco här i kikaren framöver. Jag kommer inte att prata så mycket betong faktiskt, utan mer bygg och anläggning och bransch som helhet. Och då tänkte jag börja med en global omvärldsspaning för att sen tratta ner oss lite grann. För det vi måste få till, som vi har hört här tidigare och som vi också alla vet, är ju den här gröna omställningen. Och näringslivet är ju en så viktig spelare i det här. Vi kan ju uppenbarligen inte förlita oss på politiken, tänker jag. Så vi måste ju ta tag i det här själva. Och där är det ju en kontext som näringslivet måste navigera i, som ibland kan vara lite skakig. Om vi börjar med den globala situationen vi har just nu. Vi har ett krig i Ukraina som påverkar våra värdekedjor. Vi har en global livsmedelskris. Vi har delar av pandemin som släpar efter och påverkar hur vi jobbar och vart vi jobbar. Och vi har ju en klimatkris. Och det här tillsammans gör ju att det blir en svår global marknad för oss i näringslivet att navigera i, tänker jag, när vi då ska planera våra gröna investeringar och hållbara industrier i den här gröna omställningen. IPCC kom ju med sin rapport här för några veckor sedan. Eller några månader sedan kanske ännu. Och den var ju väldigt tydlig med att det finns ett fönster här och nu där vi kan påverka vår framtid, och det måste vi ta. Så den här gröna omställningen, det måste ju ske nu, så den är ju för sent. Den var ju en av de tydligaste rapporterna som IPCC har kommit med. Sen är de ju alltid väldigt... Det står ju inte riktigt så tydligt som man vill att det ska stå, men det är ju ett demokratiskt arbete att få fram de här. USA har ju kommit med sin Climate Act, och det är ju lite spännande när USA nu kommer in på banan lite bättre. Det gör ju också att USA och EU och även Kina, de konkurrerar ju om de här hållbara och gröna investeringarna, vilket också bidrar till att det blir en lite snårig och skakig marknad för näringslivet när man nu ska långsiktigt planera för hur man vill jobba med den här gröna omställningen. För förutsägbarhet och långsiktighet, tänker vi, är ju det som vi behöver för att våga ta de här investeringarna. Om vi då hoppar ner på EU-nivå så är det ju väldigt spännande. Det händer ju jättemycket på EU. Jag är imponerad av EU, som ju ändå är en ganska stor och byråkratisk apparat, att man nu på senare tid och också framöver kommer att komma med väldigt mycket regleringar och direktiv som jobbar för den gröna omställningen. Här har vi några av dem. Några exempel på hur EU styr upp det här. CSRD har ni kanske hört talas om. Om inte kommer ni att göra det snart, tror jag. Det är ju EUs direktiv om hållbarhetsrapportering som ställer väldigt mycket mer krav än den tidigare rapporteringskravet. Det här påverkar 50 000 företag i hela EU, att jämföra med 11 000 företag som det förra direktivet påverkade. CSRD innebär också en betydligt större transparens och jämförbarhet. Så det kommer bli mycket tydligare hur vi jobbar med hållbarhet för att nå det här. Vi har EU-taxonomin som ju också styr väldigt mycket. Den styr ju mot våra investeringar och finansiella möjligheter utifrån hur företagen jobbar mot EUs klimatmål. Den har ju också stor påverkan, ibland ner på detaljnivå men ibland på ett större plan. Vi har Fit for 55 som är ju EUs paket, där man kommer med både direktiv och regleringar för hur man ska nå klimatmålen. Vissa av de här vi pratar om här ingår i det paketet. Klimattullarna, där kom det ett beslut, om det var i förrgår tror jag, där man beslutade om klimattullarna. Och det påverkar ju verkligen handeln inom och utom EU och koldioxidavtrycket generellt.
Sen har vi utsläppsrätterna och de påverkas också av de här klimattullarna. Exakt hur har jag inte stenkoll på, men jag vet att de hänger ihop. Och den översta där, CFDR, den har ju, handlar ju om hållbarhetsrisker i investeringar och transparensen i det. Och det finns ju fler än de här, men kontentan är att EU är ju någonting man måste ha koll på och EU är ju riktigt bra just nu på att styra upp och styra mot den här gröna omställningen. Däremot så känns det ju lite som att vi tappar fart i Sverige. När vår regering har ju då kanske inte levererat riktigt lika mycket som de andra regeringarna när det gäller att jobba mot den gröna omställningen och sänka våra klimatutsläpp i Sverige. Klimatpolitiska rådet, det är ju alltså en expertorganisation som varje år granskar regeringens klimatpolitik. De kom med sin rapport här för några veckor sedan. Den var ju väldigt kritisk i den rapporten. Här ser vi hur klimatpolitiska rådets ordförande Cecilia lämnar över rapporten till Romina, vår klimat- och miljöminister. Jag ska se här vad den sa. De sa så här. För första gången på väldigt lång tid så är det som Sveriges samlade politik leder till ökade utsläpp av växthusgaser. Och Sverige har ju länge legat i topp i EU när det gäller klimatpolitik. Vi har ju varit bra på det. Men nu har ju då Sveriges klimatpolitik tappat den här styrfarten. Och att utsläppen ökar ju i närtid och vi kommer inte genom den här politiken att nå våra 2030-mål. Så det här är ju väldigt skarp kritik som klimatpolitiska rådet kommer här till vår regering. Och då kan man ju fundera över oss i näringslivet och de företag som vill och kan bidra till den här gröna omställningen. Det vi behöver är ju förutsägbara riktlinjer och spelregler så vi vet vad som kommer att komma härnäst så att vi vågar ta de här investeringarna. Och det är väl tveksamt om de här svängningarna som vi ser nu bidrar till det. Men positivt är att näringslivet går ju före. Det händer ju så mycket spännande tycker jag just nu. Det här känner ni igen, framförallt den översta kanske, Heidelbergs nollvision 2030. Vi ser också Volvos vision där om att vara ett klimatneutralt företag 2040. Sen har vi LKAB som säger att de ska ha fossilfria processer och produkter 2045. Och det här tycker jag är väldigt intressant, för det här är ju väldigt talande att de här tre företagen som då får representera tre branscher som kanske har varit och är stora utsläppare av koldioxid har ju väldigt tuffa krav och har satt upp dem själva. Så det här tyder ju på att det är man vill verkligen ta den här bollen och gå före politiken och få någonting att hända. Sen räcker det ju inte att sätta de här målen utan man måste ju också göra någonting. Man måste ha en strategi, man måste jobba mot målen, man måste ha mätetal, man måste ha en färdplan för att komma dit. Och det hoppas man ju kommer till här också då. Men sen har ju branschen också gjort ett väldigt bra arbete med sina färdplaner. Fossilfritt Sverige har ju samlat branscherna i branschgemensamma arbeten för att sätta upp klimatmål. Och där har ju betongbranschen en egen färdplan där ni säger att ni ska ha klimatneutral betong på marknaden 2030 och att all betong ska vara klimatneutral 2045. Ni berörs ju också av bygg- och anläggningssektorns färdplan som säger att vi ska ha en klimatneutral värdekedja 2045. Så det här tycker jag är väldigt betryggande och det här känner jag också att stora delar av branschen jobbar efter. Det har verkligen samlat branschen på ett bra sätt. Jag kan hoppa tillbaka hit, ska vi se. Så. Företagsupproret. Jag vet inte om ni läste i tidningen här för några veckor sedan. Då var det ett gäng företag som har gått ihop, 227 stycken för att vara specifik, i ett uppror kan man säga mot politikerna i att man saknar regleringar och klimatpolitik som styr mot den här gröna omställningen. För att de här företagen ser ju att en grön politik leder ju också till en grön omställning, vilket gör att Sverige kan ligga framkant, vilket gör att vi har konkurrensfördelar, vilket gör att vi ser exportmöjligheter och en välfärd. Alltså man ser ju det här ur ett affärsmässigt perspektiv. Och det var det man ville lyfta fram. De var ju besvikna på politikerna här om att i brist på det här. Så vi får se vad det slutar i. Och sist här då, men absolut inte minst, så har vi ju omställningen i norr. Den är ju superspännande.
Det vi ser där, det är en ritning på H2 Green Steel i Boden som komma skall, och den är ju verkligen intressant. Det finns ju många fler exempel. Med Liquid Wind, som ett företag som tillverkar fossilfritt flygbränsle, ligger i Sollefteå. Och ni känner ju till Hybrid, LKABs initiativ. Och Northvolt såklart. Men alla de här, och det finns ju många fler än dem, men alla de här spännande satsningarna som är jätteinvesteringar, där ser man ju verkligen en affärsmöjlighet när det gäller den gröna omställningen. Och det är ju väldigt betryggande att se. Men en spaning som vi gör, det är också att det inte bara själva etableringen av de här gröna industrierna som man vill ha, utan man ser även att byggandet av dem ska göras på ett hållbart sätt. Att man vill ha ett hållbart industriområde som helhet. Och det här tycker jag är en väldigt bra utveckling, för då får man ju med hållbarhet och klimatfrågan hela vägen från anläggandet av området upp till driften av den här verksamheten. Och jag tänkte ge er några exempel på två projekt här. Det här är ett område i Ånge. Ånge ligger ju mittemellan Sundsvall och Östersund. Site Alby Östra. Här ska man då etablera vätgasindustri och till det också industrier som tar restflödena från den här vätgasetableringen. Bland annat en växtodling som ju tar värmen och en fiskodling som tar syrgasen från vätgastillverkningen. Och det kommer att komma fler. Så det man gör här är att satsa på en industriell symbios på ett väldigt hållbart sätt. Och man sätter också upp tydliga hållbara strategier för att anlägga det här området. Från planering till projektering och till genomförande. Så det här ska bli väldigt spännande att se när det här är klart. Det är precis i startgroparna faktiskt. Ett till exempel är det här. Skellefteå Site East. Det är ett anläggningsprojekt uppe i Skellefteå bredvid Northvolt. Längst upp i höger i bild. Kan jag ta den här? Där. Det där är Northvolt. Det här är alltså ett industriområde som ligger precis bredvid där. Och här kommer ju leverantörer till Northvolt att etablera sig. Och här har ju då beställaren, alltså Skellefteå kommun, har ju här insett att här måste vi göra rätt från början. Vi kan inte ha ett industriområde som inte är klimatsmart om verksamheten ska, som är där, ska bidra till den här gröna omställningen. Så Skellefteå kommun ställde riktigt höga hållbarhetskrav och klimatkrav i den här upphandlingen. Vilket resulterade i att det byggdes också med en 75% klimatbesparing från vad som skulle vara normalfallet i ett sånt här bygge. Vilket är imponerande mycket. Det var ju Skanska som byggde det här och Tyrén som projekterade. Och de gjorde båda ett riktigt bra jobb. Allt ifrån en klimatsmart projektering till en rad spännande åtgärder under byggskedet. Här, ni ser en bild på biokol här. Och det är lite spännande innovation som man har jobbat med här. Ni ser den där lilla högen där som är ganska stor. För här ser ni ju etableringen. Och den är ju två våningar, så ni kan förstå att den här är ganska stor. Det är en hög med stubbar och grot, alltså grenar och andra rester från avverkningen som man då har lagt på tork för att spara. Och det här materialet, det har man sedan då gjort till biokol i en biokolspanna som är mobil, som man har transporterat upp dit till Skellefteå. Den står kvar där fortfarande. Och här tillverkar man då biokol med det här under pyrolys, vilket gör att man binder koldioxiden i biokolet. När man sen då gräver ner biokolen i marken, för det är ju en jättebra produkt för växtbäddar etc. Då får man en kolsänka. Och certifierar man den här kolsänkan på rätt sätt med enligt standarder och med certifieringsorgan för det här, då kan man räkna det som en kolsänka som man kan sälja till andra aktörer som behöver en kolsänka för sin klimatredovisning. Det här är väldigt spännande. Och i det här projektet då så har man ju tillverkat biokol. Man har inte räknat in kolsänkan i den här 75-procentiga klimatbesparingen för att tiden, ja, det tar tid att få till de här certifikaten, så det ligger inte med där. Och skulle man ha gjort det, då skulle man ha varit ett klimatpositivt projekt. Vilket innebär, ja, det jag vill ha sagt med det här, det är ju att med rätt krav från våra beställare och med rätt ambitioner så är ju väldigt mycket möjligt. Och det tycker jag är väldigt kul att se. Det finns så mycket vi kan göra som vi inte gör eller som vi gör i för liten skala som vi måste göra mer. Och för att komma dit så behöver vi ju beställarnas krav, men vi behöver också vårt eget driv för att ta oss dit. Så om vi skulle sammanfatta det här i en liten ekvation tänkte jag. Vi har
våra EU-direktiv och våra regleringar från EU-nivå och de här rapporteringskraven i CSRD etc. som kommer att göra en transparens, att ni blir granskade som företag i hur ni jobbar med hållbarhet. Till det har vi de här hållbara industrietableringarna som är en affärsmöjlighet och även genomförandet av de här områdena. Och sen har ni då ert eget driv med färdplaner och klimatmål och strategier och hela näringslivets vilja att jobba med den här frågan. Och då tänker jag, vad blir det här? Nu står det nya valutor där. Jag tänker nya affärsmöjligheter, alltså nya sätt att göra affärer på. Min föregående talare här, du var ju lite inne på det, att vi kommer att mätas på inte bara koldioxid utan även resurseffektivitet. Och det är lite så jag tänker, att framöver så kommer inte kronor att vara det enda sättet vi mäts på, utan det kommer att vara andra sätt. Vi kommer att mätas på CO2 såklart, som vi redan gör, men det kommer också att sättas en peng till det. Här ser ni några exempel på prissättning av koldioxidutsläpp. Den första där är Trafikverkets peng som de har satt ur ett samhällsekonomiskt perspektiv. Där säger man 7 kronor per kilo koldioxid. Det kostar alltså samhället att släppa ut CO2 i klimatanpassningsåtgärder etc. som det innebär att släppa ut CO2 och bidra till klimatförändringen. EUs utsläppsrätter ligger ungefär på 0,9 kronor per kilo. Sen har vi den svenska koldioxidskatten också på det. Så, och det finns säkert andra siffror utöver det här. Men jag vill bara visa på att skulle vi sätta en peng på våra koldioxidutsläpp i våra verksamheter, då skulle ju klimatåtgärderna verkligen löna sig ekonomiskt. Om vi kan räkna in dem i den stora kalkylen. Annars tänker jag också att andra valutor kommer ju vara avfall, kilo avfall i den här resurseffektiviseringsarbetet vi vill jobba med. Kilowattimmar såklart, där har vi ju redan idag. Men även vattenavtryck där sist. Hur mycket vatten går åt för att tillverka den här produkten eller det här materialet? Det är en spaning och den är ju redan här. Vi mäts ju redan på det här, men jag tror att det kommer bli ännu mer än vad vi ser här. Så för att sammanfatta det här. Det vi ser, i och med att vi på Sweco kände att nu ska vi måste jobba mer med den här frågan. Vi vill ju hjälpa företagen att nå den här gröna omställningen och att komma förbi de hinder och de, att navigera i den här snårskogen av lagstiftning etc. som är. Och att få den här långsiktigheten och kunna spana framåt. Vad behöver vi göra för att vara med om x antal år? Vi ser ju att Sveriges klimatpolitik brister, men att EU levererar lite bättre än det, eller ganska mycket bättre. Att näringslivet ser ju att hållbarhet är en affär. Och att ni har ju också tagit den här bollen. Men ni behöver ju ambitiösa och långsiktiga spelregler för att kunna komma hela vägen och våga satsa. Och era ambitioner och klimatmål ni har satt upp, de kräver ju sina strategier och åtgärder för att det ska bli verklighet. Det räcker ju inte med ett mål. Vi måste ju också göra åtgärden konkret. Och för att få till de här åtgärderna så behöver vi ju finansieringslösningar. Gröna finansieringslösningar som kan hjälpa till att få råd att göra de här åtgärderna. Så med den informationen som bakgrund så har Sweco startat den här enheten då som heter Sustainability Transformation som jobbar med just de här frågorna. Vi tänker att vi vill hjälpa företagen med att identifiera vad måste vi göra för att vara på banan. Vad säger EU-reglementet? Vad säger Sveriges lagstiftning i hållbarhetsfrågan? Sen tänker vi att vi funderar också över vad borde vi göra för att nå dit? Vad borde vi göra för att nå våra klimatmål? Vad vill vi göra? Vad är vår hållbarhetsstrategi? Och sen slutligen också, hur ska vi finansiera det här? Och då har vi en enhet som hjälper till med finansieringslösningar utifrån ett hållbarhetsperspektiv. Kan också beskrivas så här. Vi ser att det här hänger ihop, alla de här tre delarna, för att få till den här gröna omställningen. Så där har vi fixat en grupp som då sitter med kompetens kring alla de här områdena. Har funnits nu sedan i höstas. Så vi känner oss redo att anta den här utmaningen att få med oss branschen på banan. Det var vad jag hade att säga. Ja, tack så mycket Sofia Abser. Det där tål att tänka på en hel del. Jag förstår att ni har många tankar kring det där. Tack för att ni har tittat på Studio Betong.